Hej, hjärtligt välkommen till VAKURLEIKI.FO och idag så är det dina bäck som sitter sig. Så nu är vi på ett nytt år och inte gäller lite gamla så för 3 år sedan tror jag så vi tar i sommar om Ruttsbók. Och i sommar är det för Mexiko så gör det 4 pastor eller var 4 kapitlar om Rutt. Så jag hade det var 4 eller 5 pastor så jag kunde Jack Ruttsbók. Och hvis det inte har sett hur pastor där så vill vi med att hitta 5 pastor och isne. Och vill ösna vi med att läsa Ruttsbók till en stort bok och så mycket stora fantastiska samlingar som hade vi kan lära av. Men här var video över så om det är 6 böner och i Rutt som alla vill svaraðar. Och jag hade det så fantastiskt att kunna läsa den här boken här man läser alla, alltså det har 6 böner i. Det är bara 4 kapitlar. Och alla de här bönerna vill svaraðar av Gode. Och jag hade visat att hur stor och god är, hur fantastisk han är och hur så tunga människor det är till oss som är skickande att fia och att tacka. Och vi kan säga att Gud svarar bönen upp att formatar. Han kan göra det till någon under, det som kanske man ofta hör om, miracles. Eller han kan göra det till någon omsorgarna fotla hånd. Och det som är värst att lägga mest till i Ruttsbók är att här är det ingen övernaturlig under. Här är det inte profeter som profeterar. Men istället så snurrar boken sig om hur så Gud svarar bönen och på mer naturliga matar i dagligdagen. Och jag hade heter en bok som jag kan ordentligt relatera till och mina personliga liv. Hur så Gud kan svara bönen och på naturliga matar. Och inte bara sådana övernaturliga matar som man kanske hör ofta folk snacka om. Och jag hade att han naturliga maten är det som är mer vanligt. Att Gud svarar bönen jag dagligdagen och en naturlig hårt. Så första verset, här som vi tar den här bön, är Rutt 8:9. Här ständer, Herren ger dikon att de finner hem för i huset manssyns. Så gestjon där och där ska det gråt. Här är det Naomi som ber för Rutt och Ruttsbók att här må bli gifter och få ett hem eller hus, en familj att vara samman vid. Och i talas vi om Rutt, så det är en bön som är svära och vi kunde fatta att här var det svära emot Ruttsbók så att vi inte hör snäpp om henne. Sötna bönen är i Rutt 2:12. Här är den lönen till det och du har gjort, och lön till blir riklig för Herren om god ursäkt under kvart vandring du komst och löjdet här luft. Och här är en av de bönen som är damer så väl. En av de mest fantastiska bönen i Bibeln i halvdje. Man ser mig så skyldig. Här är det Boas som ber för Rutt. Att god mal lönene för det som hon har gjort. Att hon vill verande tja Naomi, att hon har syrst för Naomi och att hon har tatt Naomi. Och att i sövan ändar så vill Rutt signa och hon vill lönt vid en manne och sonne. Och här är det Boas själva som tyder för Rutt. Så vi kan säga att Boas är bönersvär och han har äckligt bön för Rutt. Vi hade det otroligt rannsakande och sen tar man ber för omkron att god man syr för dem, att god man och dem omsorgan och stol hjälpa dem att vi kanske spyr oss själva igen, men är det något som jag kan göra? Kan jag hjälpa mig i ökron? Så jag hade tyckt själv avhållast att kan man ber att man är rannsakar sig själva kan över vi är hjälpa. Kanske man ber för en vittne som att de blir frälst. Men kan jag vittna för dem? Kan jag göra dem en traktat? Kan jag göra akkurst? Eller man ber för en familj som heter trobult. Men kan jag göra akkurst? Kan jag binda akkurst? Kan jag göra mat? Eller göra dem akkurst som kan hjälpa? Och jag hade till jag tror det står skickning, inte bara be men också spyrja vad kan jag göra. Det är god, vi själva brukar också människor till det som vi som skickande är till så att han kan bruka också något här och öron och visa att han han. Men jag hade det tror det stod att läsa och se Boas spyr för Rutt och att han är själv vid till att vara bönersvär för Rutt. Så det hade ju örla väkkost. 3 bönen är i Rutt 2:20. Här ständer, ta säger Naomi vid såna från syna, Herren som inte vill tidsa miskunn syna, kvärsi från töjmen liva, eller från töjmen i farnerero, han signi han. Så säger Naomi framvis vid henne, hes med är skylder vid okkon, han är löjsa i okkara. Och i hesa versionen så ber Naomi atter och hesaferð för Boas, att god man löna någon för det att han nu vurst Rutt en bluskap. Och ta i sövan ändar så verer ösne Boas lötter vid när gåare fantastiska kono Rutt och han fär ösne en son. Fjärde bönen är i Rutt kapitel 3 vers 20. Ta säger han, Herren signete dötter min, du hever nu vurs mer enn mer i kärlagen avur, att du ikke er färd etter din unge drønnsnån, hversi fadekon eller rykon. Her er Boas holdt affæren av fyrispårønnsnån til Rutt.
Här hon underförstått visar att hon är ahua i honom att han ska göra henne med. Och Boas blir äckliga glädjor och offeren. Och han var så offeren av henne dyrve och henne fyrspårningarna att han var lösan att göra henne med. Att han ser Herrens signatur, att han svärar henne via för henne. Och bön båsar att God må signa och God må löna Rutt. Tar bönar vera svärar. Så är God svärar Boas vi att han löver Boas att lösa Rutt. Och att Boas, som han säger själv, han vinner sig Rutt till kvarn. Och det är fantastiskt att sucha hans åra brukar gå så fantastiskt. Han häller Rutt och till att han släpper att vinna henne som kvarn. Femte bönen ständer i 4 kapitlet 11-12. Det säger att fältet som i börsen var och hinner äldsta och ja. Det är vid vittning om Herren lette kvinnorna och kommer i hus tutt vera som Rakel och Leo. Här boar som byggde hus och Israels. Här var det så vald i Efrata och namnet var prys i Betlehem. Hus tutt var som hus Peres. Han och Tamar åt Juda vid efterkommaren och Herren för djävat här vid sin unga kvinnor. Och i hesar bønene så det eldstander som i bønnen som ber for at Rutt må være løst av Boase. Og det ber for at hun må bli en godsettende kvinne ved egenløgene som vi suttja i Rutt og Leo, kanskje særlig Leo. Og henda bønnen vil også svære vi at vi suttja at Rutt vil lengt om at Davids kongs og at han har også i at vi Jesus. Och så det satta bönden. Hon sänder i 4 kapitlet, vers 14. Jag känner tassa till kvinnor och Naomi, lova över Herren, som inte lät här fattas lösare i det. Och namn hans är över prys i Israel. Och här är det att vikkunnar som Naomi Rutt här ber för att här inte mover utan lösare. Och kanske också är det en tök för att god. Vakta tajmon lösare och syrde för tajmon. Eller stafesting av hur god och det som han ger och hans omsorgan för oss. Och hända bönen som tar bia, hon vill svära, som det ui båse, men hon packar också i modet till stora och tar väldiga skiftfallet som lösar för alla mannatna, nämligen Jesus Kristus. Och hända bönen som de vill svära vid att Jesus löste oss och krossen av Golgata, här han betalade oss syndaskuld. Det vill så säga att för önstakra och som tror av Jesus som frälsare vill vara bjärgad eller frälst eller löst här nekvår. Vi tryggva av Jesus att det som han gjorde Golgata det var för oss. Så jag vill bara säga tack för det, tack för det hittar vi och tack för att mest tack till Gud att vi kommer börja nytt år och att det kan fortsätta och jag har möjlighet för Twitter. Jag tror jag tack så för det och det är inte något som är tack för givet och tack för det som hittar och tack så för vi och att Gud brukar så hemma sin och detta vers till att räcka tickon och kunna uppmuntra tickon. Till att tro det är fantastiskt och det är en passion med det tjänst och det är inte allt med tjänst men en passion som är ordentligt gläst om och jag vill helt vi med tickon om att ställa några spurningar, spela äntligen men annars är det ett fullt sound av YouTube här det är fullt av videon så följ in här och kanske lojta hvis jag skriver VAKURLEIKI.FO och ett ämne. Ikke at også noe skapen og sånt enn, men jeg tror også nesten om alle henne evner som alkohol, frelse vissa. Nesten alle henne evner har jeg tås om Bibelen og bøn. Så hvis du får inn i YouTube, skriver VAKURLEIKI.FO og så skriver et evne, så det nok så sikkert at jeg finner video om det. Og ettersom jeg har arbeidet frem med noe lunge og stadig arbeider vi at mulighet en serie om vuxent. Jeg alltid det som trobult å börja på. Men det noe som jeg har arbeidet vi og arbeidet framvis vittoy men inntil det så sjåan det gjør smärre video om imisk evner og hvis det kanskje en avvis spurningar som tid har i samband med vuxent så vil jeg gjerne til skriva meg kanskje skriva en kommentar eller senda mail eller Facebook och fortälja mig om tycker spurningar så kanske jag kan göra videon i morgon bestämt eller konkret om några spurningar så tycker hon till att vuxent ett skjulet störst ämne så det är ganska viktigt att täcka allt men man kan sätta hålla några ting och ganska uppfordra tycker själva till att läsa några böcker som omtalar vuxent och faktiskt djupare än man kan i en 20-minuter video. Så det är inte så men tack för att du tycker vi och vi ses efter nästa torsdag. Jag säger det kom. Bye!